Det är ännu en gång blivit dags för dyr versus billig resa. Ena laget reser högst upp till Finland med endast 1000 kronor i budget. Alltså mina fucking fingrar! Medan andra laget glassar runt i Marbella med en budget på 300 000 kronor. Och hur lagen väljer att spendera sina pengar, ja, det är helt upp till dem själva. Jag vet inte vad tänderna är. Nej, vad fan gör jag? Fuck. Ja, jag vet! Mina damer och herrar, hjärtligt välkomna till Dyr versus Billig Resa. Det är ett vinterland. Ja. Det är ju typ fint ändå. Det är Kittilä. Kittilä. Kittilä Airport. Alltså det här är jag nog aldrig varit så högt uppe. Någonsin. Nej. På det jordklotet. Nej, det högsta vi var, det var Haparanda, men nu har vi tagit det. Ja, nu har vi tagit det. Där är det högt upp. Och det här är jävligt kallt alltså. Alltså kollar man egentligen rakt ut, det är ju fint. Ja. Men det är ju kallt. Och här ska du göra semester, Kingen. Vi ska ha kul här. Jävla semester. Det är lite trevligt. Den här videon är i samarbete med Revolut och nu kan du få 250 kronor om du laddar ner Revolut genom att skanna QR-koden på skärmen just nu eller genom länken i beskrivningen när du använder ditt kort. Villkor gäller. Revolut är superappen för ekonomi som används av över 45 miljoner människor runt om i världen. Deras mål är att både individer och företag ska kunna göra allt inom ekonomi såsom spara, investera, hantera, spendera och mycket, mycket mer. Jag har Revolut sedan 3 månader tillbaka och jag kan säga att det är superenkelt att använda. Jag tänker så här, Kasper. Du och jag ska ju åka till vår destination där vi ska spendera den här resan. Ja. Och det finns inga butiker eller någonting. Så innan vi gör det så tänker jag att vi kliver in i någon butik. Mm. Köper liksom en sista dryck eller snacks eller någonting. En sista måltid. Ja. En sista måltid. Ska vi se även hur Revolut går till. Levi Market låg inte jättelångt ifrån flygplatsen och jag kan se här, kolla på skylten, där ser vi, 0 grader tar vi. Alltså det är en jävla skidbacke här, asnära flygplatsen också. Alltså jag har aldrig gjort skidor förut, men det ser ju nice ut. Vi har tyvärr inte råd med det, Kingen. Nej, men det ser ju nice ut. Kom nu så går vi in och handlar lite. Det ser jättetrevligt ut. Ja. Euro? Det är euro här. Det, alltså så här. Det är 230. Jag tänker så här, Kingen, vi har 1000 kronor på hela den här resan. Ja, jag tänker du gör en mässa var dag i cirkus. Nej. Vi har redan mössor. Jag tänker en 50-lapp var inne. Okej, inte fan ska vi ha tvål, tvättmedel eller mössor. Nu går vi härifrån. 2,79 euro för salami. Ja, det här är bra. Då är 50 g varin. Ja, det här är ändå kalorier. Jo, men det här har vi råd med. Ja, men, ja, det är okej, ja, men det är minimunkar. Ja, ta 2 bollar. Så vi tar 2 bollar. Protein och vi har fika. Lättmjölk, det är fan dyrt alltså. Kolla, Mumintrollen. Nej, det har vi inte råd med. Någon typ av dryck hade varit nice alltså. Ska vi ta den här? Det är osockrat glögg. Ja, och... Men vadå, är det någonting man blandar ut med eller...? Jag tycker vi tar glögg. Är det plusmedlen? Nej. Vad fan, är KPL? Ja, men KPL, det är någonting. Gravy. Okej, vi har 1 euro kvar att leka med. Alltså det blir... Det är 9,1. Om vi tar 2 sådana så är vi på 9,1 euro. Ja, 9,1 euro. Nej, men det är exakt. Då är det på typ exakt 100 kronor här. Alltså, vi har ju 900 kronor till, men jag tänker att vi kan absolut inte slösa allt nu. Är det här frukost, lunch och middag då, eller? Ja, alltså jag tycker ändå det här är bra. Eller alltså... För en hundring. Alltså, ja. Jag är så jävla osäker på den här glöggi som är osockrad. Kommer. Ja, nu har vi köpt våra grejer här för 9 euro. 9 euro. Vi fick lite glöggi. Någon kutivata pepperoni salami. Det är reisumies bröd. Kinder Maxi och så 2 minimunkar. Alltså, vi har ju liksom typ frukost och middag här, typ på ett sätt. Jag är alltså, taggad på glöggi. Det är 2 bröd var. Vi handlar ju liksom i stil här med Revolut-kortet. Det här är ju ett metallkort, riktigt jävla flashigt. Ja, det är klinget, satan. Ja, det är riktigt smutt faktiskt. Så vill du också ha ett sånt där coolt kort, signa upp det på Revolut. Det finns en QR-kod på skärmen som jag precis nämnde förut. Eller länk i beskrivningen. Nu Kasper, ska du och jag... Käka? Nej, vi ska börja vandra tänker jag. Sen tar vi det här. Ja. Alltså vi har en lång bit att gå, men alltså, det är bra. Alltså det är, ja. Nu går vi. Ja. Kan inte vi gå in på taco bar här? Nej, vi har fan inte råd med det. Är du galen eller? Det ser ju typ nice ut. Ja, det ser jättenice ut. Nu går vi. Ja.
morsa. Så är det inte. Alltid bra att börja dagen lite med lite armhävningar. Så att så man kommer igång ordentligt. Är Felix vaken eller? Jag tror det. Ska vi gå och kika till honom? Ja. Fy fan. Är du vaken? Självklart. Hej, hej. Välkomna till Marbella. Breakfast for champions alltså. Oj, oj, oj. Skål alltså, för Marbella. Skål för Marbella. Fan. Idag kommer bli en bra dag. Idag har vi oändligt med pengar. Vi ska spendera så mycket pengar som möjligt under hela dagen. Vi ska få de andra som bor här i Marbella att se ut som rookies idag. Det här är ju nämligen stället man hänger på om man har väldigt mycket pengar. Som vi har. Precis, som vi råkar ha. Så att, idag kommer bli en otroligt bra dag alltså. Jajamän. Vindruvor. Rätt nice. Men golf. Nej, men spännande. Du är jävla på golf eller? Ja, jag är jävla på golf. Du är det? Nu var det länge sedan jag körde här i Marbella, men... jag kan tänka mig det. Men det ska nog gå bra. Ja. Nu får jag hämta upp han polare som hämtar upp stickorna på Marga flygplats. Någon timme sen bara. Härligt. Ja, jag tänker att jag köper nya. Det är det man gör. Det är det man gör liksom, eller vadå? Ja. Har man pengar så köper man ju nya stickor varje gång, eller vadå? Just det. Nej, men jag har ju min signatur. Ja, nej. Nej, jävla engångsartiklar. Den var torrt då? Nej, men jo, nej. Den ska ju vara torr. Men den var jävligt. Men det är ju det här man käkar om man har pengar. Nej, det är bara att trycka i det. Så ja. För man ska snegla på den lite på den här. Jag tänker en cigarr. Mm. Den ligger ju här. Och... Den ligger där av en anledning. Så. Mm. Nej, men visst. Varför inte? Short Churchills. Okej. Okay. Jag vet inte om man tänder den så här. Jag försökte se lite självsäker ut, men... Det är så sjukt. Så det är bra. Jaha. Får se vad det är för luffare som springer på golfbanan idag då. Ja. Vänta. Är ni on här? Den är igång. Är den? Mm, den är igång. Mm. Ja. Det borde du veta. Det var länge sedan nu. Ja. Nej, men det känns bra det här faktiskt. Ja, det skulle spännande. Mycket pengar, bra livsstil. Vi har ju behöver inte göra så mycket under dagen för vi har ju våran passiva inkomst. Så att vi kan ju bara glassa runt egentligen. Ja. Eller hur? Mm. Det är det man gör. Ja. Det är det. Så att vi sänker den här frullen, sen bränner vi iväg till golfbanan. Ja. Något sånt. Nu har vi vandrat ett tag här. Alltså jag måste bara stanna upp och kolla vart fuck vi är. Alltså vi är i vinterland. Alltså det är så jävla öde. Det är bara en skog. Det är typ 2 minus. Ja. Alltså det är kallt. Alltså du är ju väldigt bra kittad. Alltså jämfört med mig. Alltså jag kliver runt här med... Oh. Alltså... Air Force. Oliga Air Force från Odifat Office liksom. Ja just det. Men det ska nog gå ändå. Du vet, jag har ju bestigit vulkaner de här skorna jag har på mig just nu. Köpte i Island för 37 000 isländska kronor. Jag har meckat BMW med mina, det är vad jag har gjort. Ja, alltså så här. Vi underställer, så det är där någon chill. Men vi ska hitta en plats där vi ska slå upp vårt boende. För Tesson tror att vi ska bo
i någon stuga eller hus någonting, så tror ni helt fel. Så egentligen, vi får välja location själv, men det ska vara väldigt öde i tanken. Vi ska tälta. Vi ska fucking tälta. Så jag vet inte. Alltså, det är bara skog överallt här. Så vi har typ gått en halvtimme nu, 40 min. Så vi får börja hitta något nu. Stämmer någonting? Åka lite M5 ner till golfklubben. Ja du, apropå det, den där M5-man, jag kände väl att den kanske inte riktigt hade rätt aura för dagen. Okej. Okay. Så jag tänkte, nu när vi har det lite bättre ställt, så jag fixade en lite värre maskin. Vad fan är det nu då? Vad fan är det här? Jajamän. Alltså. Ja, har man pengar så har man pengar. Och du har redan en p-bot. Nej, ni gick. Fan, vilken grej. Men, ja, det här blir skitbra. Du går ju åka till golfklubben med. Ja, det var lite tajt än femman. Ja. Få in allting. Nu har vi inga klubbor med oss. Nej. Utan jag köper ju nya på plats. Ja. Men de går in sen. Vi kanske lämnar dem där, förresten. Klubborna. Ja. Ja. Jag säljer... Säljer du klubborna? Ska du sälja klubborna? Nej. Alltså, jag ger ju bort dem till bättre behövande efter rundan. Men det blir skitbra. Det blir perfekt. Det duger. Snyggt. Ja, men hur är det möjligt? De har suttit och chillat under... Alltså... Ja, vi får ju glida förbi... Glida förbi tvätten. Jag känner ju Tomek nere på rekonden. Ja, men frågan är om vi inte behöver byta ruta. Jag vill inte ha den här bilen. Vet du vad? M5 kanske inte var så dum. Men jag tänkte att det var M5 var kanske inte riktigt samma klass. Nej, men ska vi dra? Vi sticker. Vi kör. Ja, absolut. Okej, kanske inte. Det var ett kort kast då det. Då rattar vi Lambo idag då. Again, we let it rain. Please don't start us up. Got that black and white, they ain't a game. Mr. Officer, please don't search us. We don't got a thing. Tell her park it up. Then that be poking out them jeans. I've been sparking up. Like the fireworks, I keep the flame. Alltså, det hade inte varit fel att vara i Marabella nu. Nej, Marabella hade typ varit trevligt. Okej, vi har kommit fram till... Jag vet inte fan vad, alltså. Det är... Vi har vandrat här genom en skog. Och så ser vi det sjukaste jävla sjön. Alltså, se ut här. Ja, men du behöver inte hugga ner till Värnet ändå i koningen. Här kan vi gå. Det är lugnt igen. All good. Så länge jag, den här stenen är med oss så är vi safe. Alltså, jag tänker så här. Vi vill hitta någonstans där vi kan... Där vi ser ut över liksom en så här fin utsikt. Vi ska ändå ha skog också. Eller? Ja. Men varför har de... Varför är det stängt så där? Det är väl någon finnepinne som har sitt revir där. Ja, det, får gå in. Det är här de gör med Mumintrollen. Ja. Fattar nice om det kommer vargar liksom, eller renar. Ja, det är ju skitnice så att det kommer vargar liksom. Fan vad kul. Fan vad jag, du ser vad jag skrattar va. Jävlar vad kul att vara ute i skogen. Det jag menar är, men, om vi hade kommit... Nej. Skitkul att vara ute i skogen där. Försöka överleva som Bear Grizzly och de här jävlarna. Varken du eller jag som har så här gröna fingrar för någonting av den här skiten. Det är liksom Robinson fanns Winter Edition här och så ska det komma vargar. Ja, Satan vad kul. Det var inte så jag menade. Okej, vi går vidare. Vad gör du nu? Det är lugnt. Perfekt. Nej, den där var väl okej. Ja. Vi kokar den där. Det gick att ta sig fram i. Hämta klubbor då? Ja. Snacka med den. Nu är vi stört senare, men... Ja. Det är det. Jag vet inte fan vad de kommer. That is funny. This is funny. And where are your golf clubs? We were going to rent them. Okay, again. Genuinely. This needs to be properly organized. Come on. So,
Yes, vi var lite för grisch för den här golfklubben. Och lite för sena kanske. Och lite för sena. Så de var rädda säkert för att få en stämningsansökan eller någonting. Ja, nej. Så att vi tänker väl kanske att vi, i sådana fall får vi hitta en golfbana med lite högre klass. Lite högre standard. Lite högre standard där man kan lira i lite ordentliga kläder. Och lite, med lite mer flexibla tider. Det är det. Att, nej, golf är inte kul ändå. Nej, så att, det är lite skitsamma. Ja. Så att, vidare. Vi gör det. Vi sticker vidare. Vi gör något som är lite roligare istället. Yes. Okej. Här ska vi slå upp vårt tält, tänker jag. Vi sover på isen. Där bor vi. Ja, där är kinder också. Jag får inte upp den! Nej, jag får inte heller upp den. Vänta, Jon, nu där, ja. Käka den där jäveln. Ska jag käka den? Ja, ta det. Jag får lite kinder också. Mm. Det här är bra alltså. Det här är bra skit. Fy fan vad nice. Okej, nu ska vi bygga tält. Ska vi bara stå och kolla på där? Har du gjort tält någon gång? Ja, det har jag gjort. Och det gick inte bra, men det går. Så länge man samarbetar. Jag tror vi måste ha det på mark. Nej, kingen. Vi kör här. Ner för att den ska vara fast. Ja, men vi kan ju för fan dunka ner det här. Jag lovar. Alltså 100%. Nu tänker du för mycket. Helvete. Åh jävla, vänta. För fan, man ser ut som någon jävla Star Wars-nisse. Så här, kolla. Zoom. Eller vad fan heter han som... Ja. Darth Vader. Nej, han som springer så här. Vad fan heter han? Duplantis. Ja, men jag kör väl här. Aj, för fan! Ska jag så här, ja? Ja. Jag tror det. Aj, min stjärt! Är du galen, eller? Gör det ont? Ja, det gjorde fan ont. Ja, det ska upp där. Den här, ja? Ja. Okej. Okay. Och så ska jag ta den här, eller? Ja. Vänta här nu, Kåningen. Du ska också ha den här. Ja. Finns det någon manual? Nej, det gör inte det. Det är ju fler pinnar här ju. Så, nu har jag gjort mitt. Ja. För idag. Vad gör vi nu då? Ja, vi ska spänna upp skiten på något jävla sätt. Ja. Den där ska ner där. Hur i helvete tänkte du? Jo, det går. Det går. Och då, hur spänner man upp den? Så. Du tar den. Jag gör så här. Och då, hur gör vi nu? Och nu måste du gå till din. Det var då självaste. Jag tror typ att vi kör den här först. Typiskt. Just det, jag glömde nämna det, men i Revolut-appen är det superenkelt att se sina utgifter. Gör ett köp så får du direkt en notis om ditt köp och läggs in i kategorin för vad du har handlat. Och på så sätt får du en överblick över din ekonomi och kan smidigt få en bättre koll på dina utgifter. Så hörni, vad väntar ni på? Skanna QR-koden på skärmen just nu eller tryck på länken i beskrivningen. Ladda ner appen och få möjlighet till 250 kronor att spendera på vad du vill när du använder ditt kort. Villkor gäller. Kåningen, lugna. Nej, men det... Ja... Ja, skitbra. Och sen så var det den här. Det måste ju vara någonting i mitten också till det här under. Ja. Så här, ja. Det här blir skitbra. Lita på mig. Det märks att jag hade överlevt i Robinson och inte du. Ta, ge mig en stenjävel. Här är vårt hus nu, Kasper. Vad säger du? 10 miljoner view? Eller? Ja, 10 miljoner view. Men vi, ska vi ha vår... Ja. Vårt skydd? Jag försöker bara hitta vart öppningen är, men jag antar att det är... Ja, men fy fan vad det här är fint. Jävlar vad nice. Vad är det här? Ett fönster eller? Nej. Ska vi kliva in här i kojan? Ja, öppna upp. Skaka av dig fötterna innan du kliver in här. Inte massa. Skaka av dig fötterna. Nice. Jag kommer här. Åh, jävlar! Det här blir skitbra! Ja, för fan! Alltså, en sovsäck sen. det kommer vara så jävla trångt! Alltså, du vet, finns det hjärterum, finns det stjärterum? Eller hur? Jo! Ta väl! Ja, det gör du! Nu är vi nere på Puerto Banús. Sätter och kikar lite på butikerna. Här tar man en schysst drink på stranden.
Möjligtvis svänga förbi Königsväg här borta. Så att de hade lite bilar i lager. Vi har ju fortfarande fågelbajs på bakrutan, så en Königsväg skulle kunna vara aktuell faktiskt. Vi får se om det finns någon inne med rätt spes. Det är det. Det är det det hänger på. Så att, men vi börjar med att springa ner här längs med strandpromenaden. Jag tror man kan få någon annans drink här eller? Nej, jag tror fan inte de har annars här. Jag tror de har någonting med annars. Ja. Do you have any pineapple? Great. To No, I want alcohol, but I don't want pina colada. Do you have anything else with pineapple? One pina colada. One pina colada and with pineapple? Pina colada with alcohol. Yeah, with alcohol. Hey, vad fan gör? Hey! Nu är du inlåst, Kinga. Nej, men du kan öppna upp normalt, fattar du väl? Samuel! Vi ska fucking... Samuel, vi ska fucking bo här! Ja, ja jag vet! Nej! Vi ska fucking bo här, jag vet. Fattar du det? Vi ska bo här. Det är snö överallt. Ja, förlåt. Vi fick säga, okej. Okay. Det är snö på mig! Jaha, så... Och jag är jättetorr och varm. Jaha! Nej! Kan vi göra lite jävla mat nu? Vi ska ha mat nu. Vi behöver grenar och så behöver vi stenar. Rimmar typ. Ska du bara stå där eller vad fan? Du, jag vill hjälp till. Nej, du ska in och leka någon jävla tarsan där inne för fan. Nej, jag ska inhämta grenar. Ja men gör det. Ja okej, okay. Jag fixar grenar, du fixar stenar. Den satt ju fast som fan. Oh, den där sitter fast. Åh oh, ja. Now we're talking. Det är kallt, Samuel. Så där ja. Jag ser vad du håller i. Nice. Då har vi det. Då behöver vi lite grenar här då. Kan jag kutta av lite där också om man vill. Och sen ska det vara typ så här. Tänker jag. Ja, det här kan man ju... Knipsa av. Dra på mitten, för fan. Hör kniven. Ja. Om vi tänker smart här nu, då använder vi pappret som den här är inlindad i. Och tänder eld på det. Lite här under. Typ lite mer. För det är viktigast att för värmen stiger ju som vi har lärt oss i skolan. Så vi tar gärna lite extra här under. Och så kör vi... Det är hur mycket som helst, för fan. Lite kartong här också, det är nice. Ska vi köra typ lite i mitten? Så. Vi börjar där, vi slasar inte allt än. Ja, vill du testa att köra den här racken? Här får vi ska också stoppa köra. Ner. Hur fan var det till du fick ner den här? Kom igen. Okay. Ah, thank you. Oh, that look. And look, focus. Now we have to talk. How much is it? It's gonna be 100. 50 each one. All right. Okay. En röding var det där. Ja, det var det right. Ingenting. Det är en bra pina colada. Ja, yeah. Jag har inte testat min än. Sätt dig på det. Spännande. Jag tror vi har kärnor i den här jävla vindruvorna. 500 spänn och det är kärnor i vindruvorna. Nej, det är lite bråk. Men jag funderar på, ska vi ringa och höra med grabbarna uppe i Finland? Just det, Broke Boys. Se hur drängarna har det. Ja, exakt. Ja, det kan vi göra. Absolut. Vi fick en liten lucka nu. Ja. Nu när... Vaskade golfen. Vaskade hela golftiden. Ja, exakt. Ja, men det var ju bara 6000 spänn. Så... Det är inget på. Golf är inte kul. Det är som 10 pina colada. Ja. Helvete vad det görs alltså. Tjena.
Tjena gubben. Hur står det till? Det är bra. Vi försöker göra upp en eld här då. Ja, det är lite kyligt där eller? Ja, det går inte bra för oss faktiskt. Nej. Jag funderar på att ta av mig kavajen för det börjar bli lite varmt. Jaha. Ja. Yes. Kasper kommer också ta av sig tröjan där. Ja, vi är 20 plus här. Vem menar vad ni har? 20 plus. Isen är det tjocklekan på isen här som är 20 plus? Ja, men det är nog. Men, nej men vad fan, har ni käkat där någonstans? Det var riktigt bra. Ja, nu har det bra. Ja, vi är med. Det blir ingen golf. Nej. Vadå då? Nej, vi vaskade den. Ja, jag fattar det. Det är inte så kul med golf ändå. Men det var det vi kände också, och så här, det var inte riktigt... Det var inte riktigt samma nivå. Det är småpengar ändå. Ja. Alltså så här. Det är inte ens kul. Varför ska vi lägga dem? Nej. Vi känner att vi skiter i det. Ni skiter i det. Så nu vadå, sitter ni och glassar med en jävla drink nu bara? Vadå? Sitter på playan här. Vi tänkte att vi springer förbi Louboutin lite senare. Är det Olof K. Gustafsson eller vad händer? Sitter på playan här då. Vi springer förbi Louboutin. Vad fan är vad som händer? Alltså. Killen. Ja, vad fan, man får ju passa på att njuta. Ja. Men ni ska slagga där i natt eller? Har ni tältet där? Ja, för fan. Nej. Jag och Kasper, det var lite trångt där inne. Ja, men. Ganska trångt. Nu vänta, nu är det massage här. Massage? Det är massage? Nej. Shit, kolla, vi får en massage här på playan. Ja, jävlar. Hallå. Hello, I want massage as well. Can I get massage? Har ni massage där uppe eller? Ja, Kasper ska massera mig i tältet sen. Kolla här. Om vi har. Kolla. Och det är billigt. Det är gratis. Nej, gratis. Det är gratis för fan. How much? 30. How long? 20 minutes. Ja, vi får se om det blir något här. Det är lite för billigt. Ja, men det är bra boys. Ha det bra hörni! Tjena! Hej! Nej men vad säger vi om det där då? Jag tycker det var lite för grishigt alltså. Ja men det är två japparagger som i Marbella liksom. Ja, säga. Ja va, exakt. Jävlar vilken distans du kör här bort. Ja men jag skickar ju eldbollar. Jävla, satan jävla dragon alltså. Dragon ball. Ja. Fan, du är ju ändå bra på det här alltså, måste jag ändå erkänna. Satan vad det jobbat alltså. Helvete vad det görs alltså. Nej. Vad tror du om Investor? Nej, men Investor är bra. Det är säkert. Alltså mina fucking fingrar! Ja, jävla liv! Stjärtlapp. Och du, den där var inte stor. Jag hade inte överlevt en dag, Robinson. Jo. Men va? Vet du vad som blir här? Du är såhär svampbob såhär. 1 hour later. Kom. 3 hours later. 6. Köp upp peak, sälj er bort. Man close. Jag vet. Okej! Okay. Jobba. Då inte för fan. Behöver då. Mer papper. Bra! Okej, okay, now we talking. Försöker fälla på den här hela grenjäveln också. Wow! Satan, nu jobbar den. Innan vi går och handlar en ny
båt. Skulle man kunna gå in i någon av butikerna här? Vi tänkte kika lite på kanske någon ny klocka. Så vi har lite koll på tiden så vi slipper missa nästa aktivitet. Ja, men har vi någon schysst klockbutik då så plockar vi den. Nu har det gått en stund här. Vi har lagt på lite mer ris liksom från vassen här. Men den dör. Get before bara pappret börjar brinna och inte någonting annat. Jag vet inte fan hur vi ska få till det där. Snart har vi tagit slut på vårt jävla skitpapper också. Alltså fuck. Åh. Nej, konungen. Konungen! Konungen! Fy fan Samuel, det är bara att mäla dig till Robinson. Jag tror det brinner nu. Det är bara att mäla dig till Robinson. Ja, det brinner nu. Vi måste få allt att brinna, det är som är grejen. Du, det här är fan bra. Helt ärligt. Vad gör du? Jag håller på att ringa på Sandsviken här. Den där lilla? Ja, jag tycker den passar bra hemma i Karlstund. Jo, men kom igen nu. Ja, jag vet. Nej, den är inte liten, men jag tycker den... Jag svarar inte. Nej, men det finns två nummer. Så här, om du ringer på den, då? Ska jag kliva ut så ringer jag på en som i alla fall är en bit över 20-30 meter. Jag kikar på dem, men det verkar inte som att någon av dem var sugna på att sälja. Men, ja. men de kanske, allt går ju lösa med pengar liksom. Mm. Förutom det här då verkar det så. Jag verkar inte vilja säga det här båt. Precis. De ser ju vad det är för luffare som ringer. Men de vill alltså inte sälja båten? Mm. Tyvärr. Nej, men då är det svårt. Skriver två nummer utan att svara på något. Ja. Fucking hell vad vi har krigat för det här. Nu tror jag att vi har fått upp en bra så här. Vi har skickat in... Hela torrullen. Hela torrullen är slut. Ja, så ja. Ska du skita så skulle jag rekommendera att hålla dig. Det får bli snö. Det blir inget sånt. Vi får hålla oss. Okej. Okay. Men jag tror inte vi kan lägga på den än, Samuel. Nej, men den här är lugn. Jag ska bara få se hur vi skulle eventuellt kunna göra det. Fan, alltså, vi har stått här en och en halv timme. Alltså, det fryser ju. Ja, nej, det har tagit sån jävla tid. Jag tycker vi kör nu. Vad vill du ha för mat? Det finns ju lite olika alternativ här. Ska vi köra glögg eller vad ska vi ta? Varma vi har ju koppen. Varma koppen kantarell. Alltså annars har vi riktig mat här. Ska vi köra riktig mat istället? Ja, lägg upp då vad som helst. Innan. Vill du ha pasta bolognese? Så. Mm. Nu ska vi koka vatten här då. Exakt, ingen. Så, jag vet inte om det är rätt mängd med vatten nu. Ja, det har jag ingen aning om. Fast det är en massa smuts i här vattnet, Samuel. Men vem fuck bryr sig om det? Men det här kan inte vi ha, vi får ju rensa skiten. Fy fan vad onödigt. Det är jätteonödigt. Ja, men okay. Fy fan vad onödigt. Ja, lägg av. Vi är för fan inget vatten kvar. Ja. Oh. Shit alltså. Massa smutt. Ja, då äter väl jag upp det då. 3,8 deciliter. Ja, det är väl för fan kört nu. Jag tror det här räcker. Det är typ 3,8. Kanske med lite mer. Ja, mina öron alltså. Okej, okay, så här. Det som vi väntar på här nu. Det är att vattnet ska börja koka. Det här ska bli en pasta bolognese. Och för er som inte fattar det här är... Alltså, känn på det här. Kan jag slå ihjäl honom med det? Såg man. Bara, jag slog ihjäl honom med en pasta bolognese liksom. Så det gäller bara att hålla lågan vid liv nu. Sen kör vi helt enkelt. Vi ska behöva köpa en ny klocka. Varsin klocka. Du ska kika på... Jag ska kika på ett par briller också. Jag tänker det är dags att undan sig lite. Alltså... Det har gått hela... Vad har det gått? Trött... Jag kan inte... Det är det här som är problemet. Jag har ingen klocka. Så jag vet inte hur lång tid det har gått sedan jag undrar mig sist, men det är kanske 30 minuter. Och så då är det dags igen, helt enkelt. Ja.
Nej, så vi ska smyga in här och klippa varsin klocka, se vad det blir. Men så här, man får inte filma där inne så att om... Ja. Om ni stannar ute så går vi in och sköter business as usual. Let's go. Va fan! Den välter som en... Va fan! Nej! Jag typ sträckte mitt ben, aj! Fuck, jag kan knappt gå. Fan! Fuck, jag typ sträckte benet alltså. Fuck. Ja, det var bra. Det var bra. Aj, jag typ sträckte benet. Fuck, ont det gjorde. Står stabilt här. Alltså, nej. Det kan jag säga att det gör den inte. Det är sista vattnet vi har. Kommer du inte att kika här? Nej! Nej, Samuel, nej! Pappa är jätteunge, Kasper! Nej, Samuel! Så där någonting. Ja, men det har varit skitbra. Vart grymt. Richard Mill. En Richard. Rickard, något sånt. En Rickard. Och en lite mer diskret. Lite... En vanlig rolle. Ja, en vanlig rolle. Som inte är liksom så in your face liksom. Som nej. Man bara... Fonderna går dåligt eller? Nej, men mest lite så här, alltså lite punkt. Men så här, det börjar bli dags att kanske greppa tag en lunch. Ja, jag tänker också att vi ska börja röra oss mot lunchen. Vad tänker du någonstans? Jag vet inte, men vi gör så här. Vi kliver in ur och sen, så jag har en liten överraskning alltså. Ja, det är så? Ja. Fy fan. Fuck det här! Ja, vad är det här för jävligt? Jag har en idé. Jag har glögg kvar. Ja, men du upp den där fort som fan innan elden försvinner. Vad i helvete var det där? Nej, vi skakar hela marken här. Vad fan hände där? Någon sköt i någon jävel. Är det jaktsäsong eller? Vad fan var det där? Ja, jag kände hur det skakade i isen också. Nej, men det är ju någon jävla haj eller någonting som är här under. Det är någon jävla gemägg eller vad fan. Jag kan säga så här. Vi har hört sådana ljud nu i... 2 timmar? Ja, typ alltså. Så det är inte... Ja. Luktar nice. Luktar bajs, sa du? Nej, luktar nice. Ja, det är det vi vill marken nu. Pasta bolognese, 500 kalorier. Jag tror det är lite för mycket vatten också. Ja, men... Alltså nu... Går det fan undan alltså. Men du, det här är ingen restaurang. Nej. Nej, det är inte. All right. Nej, men jag tänker att vi skulle kunna ta den här till en restaurang. Ska vi landa den här vid restaurangen? Ja. Ja, det är maxat. Det är jävligt maxat.
800. Nu är bolognesen klar. Nu ringer larmet. Alltså... Åh, fan vad det ser snuskigt ut. Och du fick allt gott. Jag fick bara sås. Men det var därför man skulle röra om. Kingen, jag körde La Cucaracha med den här. Så det borde ju för fan vara överallt. Kingen, skål. Samuel. Mm. Min vildaste fantasi. Mm. Hade jag aldrig sett dig och mig uppe i Finland. Käka sån här mat, försöka upp en eld och sova i tält. Nej. Men när man som minst anar det. Ja, då sker det. Sådär någonting. Käka lite lunch. En liten munspel bara. Mätta magen. Ja, nu har vi landat här vid den här jävligt trevliga restaurangen. Tog helikoptern hit. Riktigt nice helikopter, gick som en klocka i luften. Alltså. Den var inget turbulens eller någonting. Gick i komfortläge hela vägen. Piloten rekommenderar det här stället så att vi... Nej, vänta, nu ringer de från hamnen. Hello? Hello, it's Martin calling from Sunseeker. I just missed a call from this number a little while ago. Yes, my name is Carl. I'm standing here in the Marbella port looking at a Sunseeker here. Oh, okay, yes. Yes, I was just wondering if it's available for show. Yeah, of course it is, yeah. It's a new build boat. Yeah. Although we have owned that, you know, we've owned the boat over the summer. Okay. As our stock boat, so we're the Sunseeker dealer for Andalusia. Okay, so we would like to sell it. Okay, yeah, I understand. So it's brand new and you're the first owner. It's brand new, yes. It's not had an owner yet. Okay. Great. Yeah, I was just wondering if it's available for me to come take a look at it. Maybe when would you like to have a look? Yeah, maybe if you're available tomorrow or later today. Yeah, definitely. I'm not that close to Benoist at the moment, but for sure I can be there tomorrow. Okay. I'll text you. Maybe I'll text you later tonight what time I will be available at the port. Perfect. Yeah, that'd be great. Okay, can I text you on this number? You can, yes. I've got WhatsApp on this number or text, whatever's easiest for you. Okay, that sounds great. And what I'll do is I'll reply with the specification for the boats as well, so you've got all the information. Okay, yeah, that sounds great. All right, look forward to meeting you. Yeah, you too. Thank you. Thank you. Bye. Bye-bye. Så det verkar som att det blir båthem istället från Marbella. Så vi kan avboka det här flyget. Så tar vi den där hem. Tror du han har täckning för den där, Samuel? Ja, varför inte det? Nej, det tror jag. Jo, jag tror det. Det går bra för VT Company. Det går bra. Ja, vad bra. Ja. Nu ropar han på oss där borta. Vi ska få in käket nu. Maten är klar. Så att vi har väl spännande. Se vad det är för något. Det här var inte gott. Vi har ju en sån här grej på G också. Mm. Den där ser vidrig ut. Jag tror inte att jag serverat ens det här till min värsta fiende. Jag ska testa hur det smakar. Bra med koppen. Det var för fan... Jag kommer inte testa det. Det var fucking... Va? Hur fan kan det vara så kallt? Alltså jag orkar inte. Har du inte tagit med dig en påse med glada mina i? Jo. Ja. Det smakar pulvrigt. Och det var kallt. Men det här var på riktigt varmt och gott. Det var det ju. Du behöver inte slurpa för helvete. Nej. För jag stör ju så jävla många här när jag gör det, eller vadå? Stör mig, kan ju äta som en normal människa. Alltså, jag kan väl också äta som ni då? Nej, jag vet inte. Jag tror det var typ 15 för den här helikoptertur. För turen, och middagen var 16. Ja, något sånt. Ja. Men... Det var en jävligt bra middag, var det.
Ja, lunch blir det, va? Vi ska käka igen. Det var en lunch, ja. Just det, middagen blir ikväll. Bara en lunch. Men jävligt trevligt ändå. Han var ju svensk. Han, ja, det var sjukt ändå. Ja, det var jävligt sjukt. Han var jävligt svensk. Sen vi bjöd han på lunch också. Ja. Det var ett jävligt gott snack. Han var jävligt... Han har lite bra connections här, så här i Marbella. Han hade sjukt bra connections. Så att, nu har vi faktiskt löst den här golftiden som vi vaskade. Har vi nu... Ja, löst. Fått tillbaka, ja. På en annan golfbana dock. Mm. Men den är i alla fall löst, så nu, ja, kan vi spela golf. Precis, vi tänkte att vi skulle passa på och göra det nu på en gång. För vi har en liten lucka nu fram till, så att, ja, det är middagstid och sånt där. Så det blir perfekt. Vi springer några hål här på banan, tänker jag. Ja. Tror du det? Ja, det låter grymt. Så får vi se om det är något kul. Ja. Yeah. Vad gnäller du om nu, bra? Ha? Ha? Hallå? Upp med den här jävla hakan nu. Vad gnäller de? Ingenting. Nej, exakt. Tänkte väl det, va? Nej, inte min. Ska vara glad nu. Du är här med mig i skogen. Hjälper du farfar upp här? Ja. Snyggt. Ja, fan alltså. Jag vet inte vad här längre. Nu är jag tröttnat. Jävlar, hållt, va? Jag har tröttnat. Ja, vi har lämnat tältet här nu, tänker vi. Det är inte så många soltimmar kvar på den här dagen. Jag börjar bli jävligt förbannad av att bara hänga vid tältet. Alltså. Det är kallt, va? Alltså, det är just det. Ja. Det är så jävligt kallt. Ja, så det var golf ändå. När man ändå har möjlighet så tänkte jag att vi kör. Ja, när vi fick en lucka. Så varför inte? Varför inte? Vi har ju här nu par 3, 152 meter. Problemet här, det är ju att det är ganska lång par 3, 152 meter. Ja, alltså det här kanske är lite långt, det kommer nog stå. Det här är ett svårt hål. Ett jättesvårt hål. Mm. Alltså så här, det spelar inte så stor roll vilken klubba jag tar, för jag kommer hamna höger. Jag tänker bara typ fokusera på att försöka få ett rakt slag. Ja. Och lägga den på den här jävla stigen. Och vad hade du för sticka? Jag har en femma här. Det... Vi kör nog, eller jag kör fan. Nej, men jag hoppas. Var den blöt eller? Blöt? Det var trädet sen ute i busken. Den är snustorr, det är det du menar? Ja, den är snustorr. Den där är... Ja. Vi kör, ja, men, en... Du, vi har inte så många bollar här eller så att... Nej, du... Jag kör bara en. En till i... Och den där är blöt. Yes. Vi har ju druckit några öl också, så att det är förståeligt om vi inte... spelar på det handikappet man hade gjort i normala fall. Nej, så är det. Men så här, det var... Ja, det är lite nya klubbor. Jag köpte nya. Så det är lite nytt för mig. Än så länge, men jag tänkte... Du köpte en damuppsättning? Gud. Ser ut som bara... Alltså, ja, du ser det? Nej, det stod woman på den, men... bara något jag reflekterat över. Ja. Ja, men det gjorde jag. Men vad har du för klubbar där? Nej, det var just därför jag visste att det var en damuppsättning, för jag är likadan. Ja. Jävligt opraktiskt med en man, faktiskt. Men... Ja, det är materialsport det. Visst fan en golf med materialsport. Det är lite av det. Men i och för sig så får vi se hur det går framöver. Mm. Det kanske går bra. Så vi börjar på nästa hål. Från nya tag. Alltså så här. Alltså jag tänker inte spendera pengar på att gå runt och vara irriterad. Nej. Så att... Nej, det finns det roliga grejer att göra här. Nej, vi gör så. Vi kikar på nästa hål. Vi åker bort till våra bollar. De ligger på green. Så... Just det. De ligger där borta. Klipper du det där? Vi löser det i post. Vi löser allting, ja, i post. Vi klipper alltså. Driving on the road like I'm the only one. Shooting to the green, I talk a hole in one. Bible on the dash, they with the holy one. I know I put in work, they didn't notice none. Switch gears,
clubhouse. Took me 6 years, marble floors, gold trim. Feel like I'm Richie Rich, Italian left, French sway. I mix the fist, sick, quick loss. Take a risk, we play for the win. Det är ett praktexempel på en vargunge. Och hur jag vet det? Ja, okej, okay, Bear Grizzly. Ja, det är för att här ser vi tre jack. Här ser vi fyra. Här ser vi fyra. Och där ser vi tre igen. Och vet du hur det kommer sig? Hur vet du hur det kommer sig? En varg, dum i huvudet. Nej, det är en varg. Det är ju för fan ingen groda om du tror det. Nej, men det är typ kanske en hjort eller något. Nej. Det är varg. En vargunge. För då, du vet de här liksom, tussarna som de har på fötterna? Ja. Där den, där. Ja. Den har tre på ena och fyra på andra. Därför ser du fyra, tre, fyra, tre, fyra. Ja. Kom nu. Nu är du med huvudet. Driving on the road like I'm the only one. Shooting to the green, I talk a hole in one. Bible on the dash, they with the holy one. I know I put in work, they didn't notice none. Switch gears, clubhouse, took me 6 years, marble floors, gold trim, feel like I'm Richie Rich, Italian left, French sway, I mix the fist, sick, quick loss, take a risk, we play for the win. Might spend a million at the rockstar. Men Felix, har du en flaska vatten eller? Med dig? Vatten? Mm. Det låter dricka liksom bara. Jag dricker ingen jävla vatten. Om vi ska dricka då korkar vi upp den här. Ja, ja men då kör vi. Ja, nej, tänkte väl. Spring då. Nej men det är bara att köra. Stå för dig. Oj. Clubhouse took me 6 years, marble floors, French sway, I mixed the piss, sick, quick laws, take a risk, we play for the win. Yes, då har vi dragit den här golfrundan. Det var jävligt kul, jävligt bra, jävligt trevlig bana. Nu är det dags att... Och det var skönt. Ja, exakt. Nu är det dags att dra hem. Bara ta det lite lugnt, vart jävligt hets idag. Jag tänker det, vi varvar ner lite, för sen är väl kanske, jag vet inte om vi ska ut. Stan. Ja, spränga stan. Ja, vi ska spränga Marbella över tanken. Och då är det dags att ha lite vila. Ladda batterierna lite och... Ja, jag tror på det. Vi sticker till huset. Jajamän. We are from Sweden. We're doing a documentary about Finland and stuff. Är det okej att vi filmar lite här bara? Ja, vad häftigt. Jag har aldrig sett något liknande. Jaha, de här ligger under nätterna alltså? Ja. Okej. Okay. Vi var lite oroliga när vi gick över isen om den var tillräckligt tjock för att gå på. Men det är inga problem, eller hur? Vad är det för fisk som man vill få härifrån? Ska du ta med sig ett spa? Ja, nu plockar jag upp här. Ja, okej. Hur tjock är isen då? Ja, det är ändå tjock is. Ja, men det är det ju. Det här är tjock is. Ja. Ja, man blir fan bra slut alltså, efter den här jävla dagen. Men gå in där och ta lite chill så har jag löst en annan grej. Du har löst en grej? Ja, okay. Jag har löst en grej. Så gå in, chilla lite i sängen, ja. Ta några minuter. Jag tänkte typ springa och ta en dusch lite där. Ja, gör det. Mm. Gör det. Ja, gör det. Ja, vi hörs. Ja. Jag har fått en privat kock. Ikväll. Så att han kommer laga då en 3-rätters middag till oss i vårt kök. Så han ska tydligen ha med sig ingredienser och allting till oss, verkar det som. Jag vet inte, han sitter utanför bilen och väntar här, så att det är lite otrevligt. Men han är här. Hello! Hello! Welcome! Carl! Men det här kommer bli bra. 3-rätters, vi ser vad man gillar vårt kök här. Det är ju helt tomt, är det ju. Så att han får lov att ha med allting. Som behövs, så att jag tror det kommer bra. Jag vet inte vad han lagar ens. Om det är bara en 3-rätters liksom. Not very much. Nothing, no groceries at all. For me, the... Yeah, okay, you want to look by yourself. Okay, yeah. Photography, Pablo. Yeah, okay, yeah, you got photographs, okay. Yeah, well, make yourself at home. Dinner is 8. Yeah? See? That sounds great. Thank you. Thank you.
Yeah, great. Let's go. Oj, oj, oj. Ja, se där. Ja, okej. Okay. Okej. Ja, vi fick vara med om fisk. Ja, häftigt. Jävla coolt. Vad fan? Jag skiter fullständigt i okay, vad är här för att vi har den här lilla budgeten. Och att Kalle och Felix har den här och de har Lambo och grejer. För jag har sett, det är Lamborghini och grabbarna. De har inte det här, den här naturen. Nej, men grejen är så här. Vi har liksom skickat dit Rickard och David. Ja. Alltså det är så här, de kliver in där med sina kostymer och helt oljiga fingrar och luktar motortvätt typ liksom. Det är det. Ja, vad vi här. Vad vi är, vi har naturen, frisk luft. De sitter där i någon jävla kemikalielukt där i Marabella. Äter någon sås i jävla fisk. Nej, men vi har det bättre. 100%. Här, kan du få den här fisken? Den går att döda för, förstår du? Det är så jävla färskt det bara kan bli. Ja. Det är sånt här de serverar på Michelin. Ja, nej, jag vet. Det kommer här. Då säger de ju. Då står de där och berättar liksom. Mm. Ja, den här abborren kommer ju då från de finska skogarna uppe i Lappland. Vid Kukkile, ungefär 53 minuter norr, helt enkelt. Ute på isen där har de ju då... Ja, exakt. Det är så det kommer låta. Han drar nu, för fan. Ja, han taggar härifrån. Ja, men det var nice att dra ut och kika. Då vet vi att vi kan gå på isen, vi säger far. Ska vi vandra tillbaka till vårt salivitas? Jag vill typ se om de byter nät. Satan alltså. Jajamän. Så det blir tre rätters. Det ser ut som att det blir någon skön soppa här förrätt. Ja. Och jag har ingen aning om vad det blir ens. Men det blir en kock i alla fall, tre rätters. Ja, men jag ska gå och sätta dig. Och sen kommer kocken med... Satan vad schysst den var alltså. Japp. Så det är ingen fara. Du löste det här? Ja. Mm, härligt. Ja, vad kul. Så det är ungefär samma schackpicka som vi fick i morse där också. Du ser det? Det är samma, han tog bara den. Ja, exakt. I förkylen. Allt det han gjort på rester. Som vi har haft. Nej, fan vad sjukt. Nej, men det här ser faktiskt jävligt gott ut. Fan vad trevligt. Ja, nej, men det jag antar att det här bara är att hugga in. Nej, men alltså jag tänker att man greppar tag i två såna här, bam. Och sen så kanske man skulle kunna smyga sig på en tar den här bryggan här. Mm. Här kommer även... Det är mussel och cheese elemental, jam och hampel och garlic. Okej, ja. Jag fattade ungefär noll ord om han. Nej, det är exakt. Jag tänker att man testar sig fram. Alltså så här, jag testar lite ost. Exakt. Och jag testar lite av allt. Lite skit. Det här var lite spännande. Varför? Det här var någon frukt. Vad snackar man om? Säkert någon marmelad eller? Åh jäklar, den luktar ju ost. Nej, typ papaya är det. Fan vad du kan. Mm. Nej, men det är det. Det är det. Som fan att det. Yes. Mm. Alltså, jag har ju lite, alltså så här, det är, men jag har så här svårt för champignon och vissa ostar. Just den här förrätten var ju, var kanske inte min typ, ja. Men det är jävligt gott. Nej, jag tycker den var grym. Ja. Vi är tillbaka här då. Solen har gått ner. Solen har... Det går jävligt snabbt ner. Ja, det gör det verkligen. Alltså det är, nu är det... Kallt. Nu är det äckligt kallt. Nej, men det, jag känner inte mitt ansikte. Och jag ser ingenting heller nu. Nej, förlåt. Alltså jag bara säger det. Det är vidrigt kallt och jag är äckligt hungrig. Ska vi börja liksom...
öppna upp tältet och typ bygga lite sängar eller? Oh. Eller vad tänker du? Alltså kolla här. Det är för fan is på tältet. Ja, den stunden vi var borta. Kolla. Alltså kingen, det är så jävla... Alltså vi kommer... Alltså jag vill inte sova här i natt. Alltså det är så fucking kallt. Alltså vi har ju underställ och grejer. Alltså, jag skiter i underställ. Alltså det att vi ska sova här, det är bakom oss en skogjävel och framför oss det är havet, det är is. Sovsäck. Alltså så här, det här kommer ju göra oss lite varma också. Det var ju hur mycket jag håller de för kylan? Barnsovsäck står det. Ja men vad i helvete. Nej men på riktigt, det står det. Har du köpt en barnsovsäck? Nej men det står det här. Inte det fan. Kanske är för vuxna också. Vad står kylmässigt? Kylmässigt. -3 håller den. Kingen, den håller fucking -3 och det är fucking -10. Oh my god! Nej, fy fan! Nej, du driver med mig. Alltså, är du helt seriös? Ja, det... Har du köpt en jävla barnsonsäck som håller -3? Det är inte som att vi ska tälta på någons jävla bakgård, Samuel. Nej, på isen. Ja, det är det. Alltså, om det är -10, då tror jag att det kommer kännas kallare här. För -10 är nog liksom... Ja, jag vet inte. Vi ligger ju på is liksom och sover, så att säga. Och det här var inte helt rätt. Alltså, jag ska bara demonstrera den här. Nej, men den är jätteliten, Samuel. Oh my god, oh my god! Nej, hur ska vi få plats i den här? Nej, du driver med mig! Nej! Vad har du köpt? Skämtar du med mig? Hur fan ska en björn få plats här, hade du tänkt? Jag vet inte. Jag ska testa att krypa ner här, tänkte jag. Nej! Det kan inte vara sant. Nej, alltså jag vet vad. Nej, du driver. Nej, jag driver inte. Du ser ju för fan. Vem i produktionen har handlat jag det här? Nej, inte fan. Vet du väl jag? Nej, alltså han är ju värd att få. Och det är så här. Vad är barn? Alltså, hur länge är man barn? Vissa säger att man är barn tills man är 25. Jag är 24. Åh, fy fan vad kallt det var. Ligger ju på isen nu. Vill du? Nej, men du vet att den ska täcka hela dig. Ja, alltså, jag vet. Okej, så. Och så här får man köra. Och så kör man typ väskan som kudde, för nu finns inte plats. Alltså, sen ska vi vara där inne också. Alltså, helt ärligt. Nej, jag skämtar inte. Nej, Tom. Det är inte så illa. Nej, Tom, jag kan säga så här, min påse med glad... Med... Oh my god, vad händer? Jag kan säga att Tom, min påse med glada miner, den är tom. Jag tog med mig en säck med glada miner, Kasper. Ja. Jag har hälften kvar typ. Man har ju sovit bekvämare om man säger så. Du har sovit varmare också. Jo, men vet du vad? Jag är inte killen som klagar på saker och ting. Se det positivt är det. Klarar du det här, då klarar du fan allt. Det här var också jävligt gott. Jag vet liksom knappt vad det är. Det var bra. Är det bacon här? Alltså jag är bara säger att jag är fan hungrig alltså. Nähä, gör det. Jag känner inte min kropp just nu. Alltså jag är så frusen. Jag måste bara säga, man känner ju sig levande när man är här. Alltså verkligen. Det är återigen, klarar du här, då klarar du fan allt. Det är så jag tänker. Du vet när vi bodde på vandrarhemmet i Haparanda. Alltså det är äckligaste skit jag bott på. Men... Alltså, och det känner man också. Kan jag bo här, då kan jag bo överallt. Ja, jag låter dig hoppa in först och sen kommer jag. Jag kör skor, kingen. Jag kommer frysa sönder om tossingen annars. Nej, jag har inga skor. Det är riktigt varmt över här. Alltså jag skämtar inte. Nej, men den här har gått sönder också. Nej. Jo, för nej. Fan. Det har gångkedjan gått sönder? Ja, det är ju för fan lossnat här. Ja. Nej, men det var ju sån fan! Det är ju självklart att... Alltså nu... Nej, jag skiter i det här. Ja, jag kommer in nu. Jag skiter i det här. Alltså, vi behöver... Åh, fy fan! Alltså, helt ärligt. Okej. Okay. Det är så jävligt trångt. Ja, jag vet. Jag får klaustrofobi. Ja. Men det finns rum här. Okej, okay, för det första. Här köpte vi på butikerna förut. Ja.
En till dig. Och en till moi. Skål. Skål. Jag undrar vad det är för någonting med det. Man är så jävla pulvrig. Mm. Men vad jävla gott. Jävla socker va? Det är någon tåsjanne i mitten. Vad är det fan? Mm. Det var inte nybakt. Det var ju heller. Iskall. Glöggig. Lite glöggig. Osockrad glögg. Och du kör en klunk alltså. Det var inte så farligt. Det här var ju bra. Det var fan gott alltså. Det var fan gott. Det var fan gott alltså. Mm. Det här blir mysigt. Lite munkar, lite glögg med mig i ett tält i Finland. Det här var fan gott alltså. Ja. Okej. Solomillo is pork, is Iberic pork. Sweet potato. Mm-hmm. Pumpkin. Okej. Okay. Pumpkin is the peppermint pumpkin. Okej. Okay. Mm. Jag gillar det. Nu är det hemma. Mm. Mm. Gillar de kör den här mintgrejen till köttet? Mm. De gjorde det när vi var i Sverige, de var där. Mm. Mintsås. Det är en jävligt skön. Den är jävligt skön faktiskt, bara så här. Mm. Ja, jo ja. Det här var bra. Ska vi kolla lite hur de har det? Exakt, vi kan ju kika lite hur de har det uppe i Finland. Nu börjar det bli kväll där. Eller det är kväll, det är sent på kvällen. Klockan är 8. Ja. Så det borde vara jävligt kallt och jävligt mörkt. Ja. Nej! Nej, nej! Ni fattar inte vad den här jävla idioten har gjort. Vadå? Det är minus typ 10-12 grader. Alltså vi sover på isen. Det är så jävligt kallt. Jag känner inte mina ben eller någonting. Och vet du vad han har köpt? Nej. Han har köpt barnsovsäckar! Nej. Det går upp till midjan! Nej. Det är barnsovsäckar som håller minus 3 och det är minus 10. Ja, men vadå? Så ser inte vad jag dricker lite glögg. Kasper är CEO av att klaga så. Nej. Vi sitter här, precis fått våran tiramisu serverad. Åh fy fan! Och så har vi en skvätt moët. Vi har ju då glöggig. Ja. Och så har vi lite pepperoni salamiskinka. Ja, sen glömde vi också. Vi har massa glada miner kvar. Ja, nej. Ja. Påse fylld med glada miner. Vet du vad som är sjukt? Mina glada miner hemma och jag har ändå varit glad. Ja. Vi är ju chaufförer nere vid beachen. Ja. Jävlar. Ja. Vad är era planer för kvällen va? Vi ska välta Marbella var i tanken. Men alltså det låter kanske konstigt för er som har varit där nu, men man är ju helt slut efter den här dagen alltså. Ja, alltså. Man skulle inte klaga alltså. Man skulle bara vilja lägga sig tält just nu. Nej. Jag ska. Ja, skitkul. Ja, på isen i en skog i Lappland. Ja. Tänkte vi hör gruppen Kiruna. Alltså det är riktigt jävla högt uppe liksom. Det är liksom en timme från Ryssland. Ja. Fy fan. Det är bra. Hej boys. Ha det bra ikväll då. Ja. Ja, det är skittråkigt. Hej. Ja, det vi sa det bra. Alltså det är inte liksom så här kock, privat kock. Ja. Det är inte så att de är i Lappland på ett fint hotell, utan de är fucking Spanien. De är inte varmt land. Lyxhus, privat kock ska välta Marabella. De hänger med dropshippers och du fattar liksom. Inte för att man vill hänga med dropshippers. Fan vad det är trångt här. Ja, vad fan? Ja. Är det här ett enmannatält också? Nej, det är faktiskt tvåmannatält. Skål. För pengar. Ja. Mm. För tillfället. Nej, fan. Det har varit jävligt spännande då. Den är inte slut.
Nej, nu är den börjar. Nu är den börjar. Everybody always says, if you tried your best, that's all that matters. The best is all you can do. If you tried your best, it doesn't matter what happens. It doesn't matter if you lose, if you tried your best. Most people have heard that before. But there is a secret to the universe that most don't know. If you actually try your best, you can't lose. Not pretend to try your best, not try the best, not try your best 90% of the time, not try your best with excuses. If you genuinely try your best all of the time, all day, every day, it's impossible to lose. So when people say, if you tried your best, it's okay to lose, that is a logic fail. Because if you lost, you didn't try your best in the first place. If you actually try your best, it is impossible to fail in this life. God is watching and he rewards those who want it the most. If you want it the most, you can have it. It's a competition. Every dollar you want, the house you want, the car you want, other people want, you have to win. You have to want it the most and genuinely do your best because most people aren't capable of doing their best anymore. To get up every day, whether they feel like it or not, and perform regardless. That is the secret. You cannot fail. Vi är i Marbella, vi är på Puerto Banos och tar tempen på stan lite nu. Och tempen är iskapp. Alltså såhär, tempen har inte börjat registrera än och den börjar ändå registrera vid minus 50. Ja, så att, det är Kelvinskala liksom. Alltså det är iskallt. Så att, alltså grejen är så här, det enda stället som har varit röda tråden, vi åkte en taxi hit och han snackade om La Havana. Jag har också sett La Havana när jag googlat. Och när vi går förbi de här tomma jävla barerna här så säger de testa La Havana. Så att vi ska dra till La Havana. Ja. Och nu kommer en säljare. Här kommer en till snubbe som inte går hem. Very good, very nice bro. Yes. Captain, good price. Oh, good captain. Yeah. What's a good price? 25 for you. 25. That's not a good price, man. That's the worst price. Brother. One per 25. Two per 45, okay? 45 for four? Yeah. No. It's all good. Thank you. How much pay? The shades, though? Hmm? How much the shades? How much for those glasses? The shades? Ah. How much? Oh, yeah. 45? Per two. Per two? Mm-hmm. Brother. No. 45 euros for two? Yeah, per two. But what? Are they made of gold? Mm-hmm. this one is broken also. It's not blinking anymore. Okay, yeah. Oh. Okay, we can reach. I can give you a very good offer, my friend. Two pairs for 15 euro. That's a good offer. Revolut. Revolut? Yeah. Yes. What do you like about Revolut? Yeah. I samarbete med i betalt samarbete med Revolut. Euro, how much? 20 euro. Okay. Yeah. El Haji Dudu Gaye. Yes. Glasses. Yeah, I just sent you 20 euros on Revolut. Thank you. You should have it. You could look. Vad fan så där schysst nu? Oh, katt så. Nej, vad fan? Hur mycket? Vad fan? Hur mycket var det där med de här brillorna? Han är schysstare lurer än dig. Han är schysstare lurer än dig. Snubbe, han är schysstare lurer än vad jag har. Vad vi än sa till den här killen så var svaret mhm. Han tog swish. Mhm. Mm-hmm. Okej, klockan är. Klockan är, what the fuck. Man ser inte. Klockan är. Vad fan. Klockan är 03:30 typ. Kasper ligger och sover. No joke. No fucking joke, det är någonting utanför. Jag skämtar inte ens, jag måste. Kasper. Hej, vad fan? Kasper. Vad håller du på? Nej, men kingen, du behöver inte ha lampan på. Vad är hemma? Jo, lyssna nu. Vad gör du? Jag skämtar inte. Vad gör du? Det är någonting utanför. Någon. Nej, det är inte allt. Jag har på allt. Men det är väl något jävla mumintroll som ska para sig eller någonting.
Släck lampjäveln nu för helvete. Den enda klubben som lever är La Habana. Det är La Habana. Nu ska vi se om vi kommer in här. Det lär vi göra. Ja, vi betalar oss innan inte annat. Det man inte löser med pengar, löser man med mer pengar. Exakt. Ta all jävla plats, konungen! Ja, men vänta lite, jag har lagt mig så mycket jag kan! Nej, men du tar all plats! Nej, alltså, det är... Ja, men nej, du... men snälla Samuel, snälla! Ja. Snälla Samuel! Ja, men vet du vad? Jag har lagt mig så mycket... jävla plats! Jag har lagt mig så mycket åt höger jag kan. Fy fan. Fy fan. Kasper, kom nu. Jag fick typ bli sjuk. Du får ringa min chef imorgon och ta snacket, man. Det har varit så kallt och han har fisit hela natten. Och det har rört sig och det har regnat och det har varit massa ljud. Jag mår så dåligt. Alltså det är... Ja, kylan var jävligt jobbig till en början. Det var lite bättre. Alltså jag skulle vara... Men ja, det var inte varmt. Alltså kolla på det, all snö är borta för fan. Vad fan var det som lät? Jag tror det var om jag har motorsåg. Men hör man så lätt över det så här. Alltså jag vet inte. Ja, det är tidig morgon. Solen har väl typ på att gå upp. Alltså jag mår riktigt jävla piss också. Alltså. Jag kan inte stå här och ljuga så att det var nice. För det var fan riktigt jävla onda. Nej, alltså jag mår skit. Alltså jag vill bara hem. Ja, jag vill bara hem jag till Svea Rike. Men alltså kolla på det här. Alltså kolla på det här. Vi har fucking sovit. Alltså vi har fucking sovit här. Vi har sovit i ett tält på isen. Nästan högst upp i Finland. I mitten av november. Vem fan har gjort det? Nej, jag skämtar inte. Jag svär på allt. Någonting vandrade runt här någon gång i natt. Jag lovar, det var ljud. Jag lovar, jag hörde någonting. Ja, 100%. Jag är så jävla förkyld nu, känner jag. Ja, man har mått bättre. Vi ska packa ihop det här och sen ska vi röra oss. Det här ska bort. Det här går inte längre. Ska vi ha lite varm kopp eller? Kolla på det här. Fan vad vidrigt. Okej. Tusen kronor här nu. Fuck off. Tusen. Fuck off. 1 och 5. Nej. Prata inte med mig. 1 och 7. Nej, Samuel. Jag har sovit så få timmar idag. Eller i natt. Jag är inte på humör. 2000 är mitt sista bud. Nej, jag... 2000. Vadå för smaka? Åh, fy fan. Fy fan vad vidrigt. Men lukta. Du luktar spya! Nej, på riktigt. Du luktar spya! Ja, fy fan vad vidrigt. Alltså, Kinge! Vad fuck är vi? Alltså, dig! Morgon. Det vart väl kanske lite tungt igår. Felix, är han vaken eller? Nej, jag tror inte det. Nej. Vad fan klockan? Ska vi, när ska jag gå ut? Ja, nej, som sagt, det var lite tungt igår. Även fast det var helt tomt på stan. Där vi hittade in en ställe där det var ändå lite drag. Ett gäng svenska faktiskt var där också. Så att det var en rätt god stämning där till slut. Ska vi kika över Felix more? Hej
Hörru. Hörru. Vill du checka ut nu? En halvtimme kvar. Men gör så att gör din grej här då. Jag gör min grej. Gör din grej. Så. Men så här. Vad fan är klockan? Ja, nej, det är en halvtimme från utcheckningen redan, så att det är är det inte 4 minuter från utcheckningen? Ja, det vore ännu värre. Ja, vi kör. Let's go. Ja, mina damer och herrar, nu står vi här. Kittila! Kittila! Helvete! Ja! Var det bra? Det är ja, det här är nog typ den halaste vägen jag kan ha stått på faktiskt någonsin. Men hörni, det här har varit en lärorik resa. En upplevelse. Ja, men man får en reality check varje gång man är iväg på sånt där. Perspektiv, som Adrian brukar säga. Perspektiv. Alltså nu, man ska ju inte klaga igen. Så här, när man kommer hem nu kommer man absolut inte klaga. Sen kommer det gå några dagar så klagar man igen. Inte några dagar, är det en vecka? Nej, en vecka kanske två. Ja. Jag vill att ni kommenterar vart ni vill se oss göra det här nästa gång. Det här var kul, men samtidigt för jävligt. Ja, det var extremt faktiskt. Det var extremt. Ja, men det var det. Men det finns ju extrema grejer man kan göra. Och jag gillar att pusha gränserna. Och glöm inte heller att i samarbete med Revolut så får du 250 kronor på ditt kort genom att scanna QR-koden här eller länken i beskrivningen. Och när du använder ditt kort helt enkelt, då får du 250 spänn så du kan spendera på vad du vill och villkor gäller. Så glöm inte det, gott folk. Tack för oss. Tack till Revolut. Två tummar upp. Och två tummar upp till som har kollat. Subscribe, like and comment. Vi hörs. €15 for two pairs. Give me 30, bro. Brother, that's 15 for two. That's okay, give me 25. Okay, 25. No, €15 for two. That's more than the. Give me 25. Man took his switch. Pew. 25, bro. Han sa den tog swish. Okay, tough. Give me 25 now. 25. Yeah. We will do three pair. No, we only need two pairs. Mm-hmm. And. Give me. Ah, that's it. I understand. Uh-huh.